Ja, mitt namn är Simon Sjöberg. Sitter här på EU-kontoret och det här är min Mac-trop-call. Jag är 20 bast. Jag bor här i Solna. Jobbar som servicetekniker. På fritiden mycket så umgås jag gärna med vänner. Jag håller på med lite extra arbete som fotografering. Även arrangemang av olika ungdomsfester, festivaler och sånt. Jag tror mina vänner ser mig som en social person. Väldigt utåtriktad. Min burgare McTropical som sagt, den föddes väl fram. Jag ville att det skulle vara en burgare som stod ut lite mer. Med tanke på att vi har ananas på den så tror jag att det blir en väldigt klassisk hamburgare. Och sen ser den väldigt nyttig ut också, så jag tror att den kommer sälja mycket bättre på det sättet. Jag smakar på din, är det okej eller? Grönt. Den är enkel, den är fräsch. Mm, oj. Mm. Men jag fick med ananas i alla fall. Jag är en väldigt kryddstark matperson, om man säger så. Där skär det sig lite jämfört med min burgare. Den är ju väldigt söt och inte allt för kryddig någonstans, helt enkelt. Den är lätt äten, alltså det var lätt att käka den. Är det viktigt, Michelle? Ja, det tycker jag att det är. För att annars kan det lätt bli att det blir kladdigt och man tycker att det är omständigt att äter den, då kanske man inte som gäst inte tycker att det är särskilt kul att köpa den. Jag tror att tävlingen idag kommer avgöras främst på presentationen av hamburgaren. Blev det som du hade tänkt dig? Det blev precis som jag hade tänkt mig. Sen att jag har en burgare som sticker ut och inte är liksom en riktig hamburgare så, med kött. Det är väl det som kanske kan göra den lite mer segervittrande i så fall.